Och jag vänder mig till Ann-Sofie Ahnstrand ifrån Vingåker som är morgonens trisskraperska. Hej. Ja, fast det är inte du som får pengarna dessvärre. Nej, det är pappa. Men det är pappa. Ja. Ja, och det är ju roligt. Jättekul. Ja. Sitter pappa hemma och tittar, Sören? Ja, det gör han. Vill du hälsa? Hej Sören. Hej pappa. Håll i hatten. Och, ja, du är ju garanterad 1,2 miljoner så att, du har ju vunnit en ansenlig summa redan. Ja. Mm. Varsågod och ta en lott. Vad börjar du med? Jag börjar med åren. Nervös av att sitta hemma och titta. Alltså. Mm. Hade du räknat fram någon speciell siffra på Sörens order? Vilken var det då? Nummer 10. Varför då? Han är född den 10/10, så då vill han ha det. Ja. Inte 1910 antar jag. 20 år. Ja, vad roligt. Han har ett inköp som han var lite sugen på här. Mm. Han vill köpa en luftvärmepump. Bra! Då får man ner elräkningarna. De kommer ju svida i plånboken för många svenskar efter det här bistra februari. Precis. Kanske räcker det lite till också. Vad går en sån på? En hundring kanske. Mm. 25, 25, 20, 20. Ja, det är bara brottas vidare där. Får du någon lön för mödan då? Komma hit. Vem vet. En marsipantårta kanske. Precis. Min katt kommer från Vingåker också. Det är trevligt. Och Göran Persson. Nu ska vi se. Det blir 15 år. Vad roligt! Ja, nu har du smaskat på det med 1,8 miljoner. Ja, kul. Det blir 2 tårtor. Ja, precis. Vi ses om en stund. Ska vi se hur mycket pengar det blir också. Mm. Morgonens trisskrapare Ann-Sofie Ahnstrand är här tillsammans med sina brorsor som står i kulisserna och är ombud för pappa Sören. Ja. Som just nu är innehavare av 1,8 miljoner. Det blev 15 år. Mm. Det var roligt. Jättekul. Ja. Varsågod och ta en lott till. Och jag misstänker att du räknar fram till 10 igen. Stämmer bra. Skönt det där när man är ombud som man inte kan bli skyld på om man tog fel lott. Precis. Ja, det bara börjar skrapa. Ja, luftvärmepump, det var pappa Sörens önskan. Men mamma där hemma kanske också önskar sig någonting. Vad vill hon ha? Hon har inte sagt något än, men det kommer säkert. Ja. Något extra gott ikväll i alla fall kan det ju bli. Får man pengarna med en gång på kontot? Det där har jag alltid funderat över. Swish. 200-ringar. Och så en 10 000 där som ligger och lurar. 2 på 15. En till på 10. 15 blev det. Va? Det var ju jätteroligt. Ja. Jag blev alltså chockad här så att jag måste bara dubbelkolla sig. Ja, 2,7 miljoner. Fint. Det var väl roligt. Jättekul. Ja. Jättekul. Då får ni göra något trevligt tillsammans, ni hela fina familjen också. Och hälsa pappa Sören också jättemycket. Det ska jag göra. Ja. Tack.